Fredagsölen är tillbaka hos Hantverksbira. Göteborgs nya bryggeri och deras starkpilsner, deras storsäljare. Som jag har en fördubblig 50 centiliters flaska här. Den görs i 33 burk, 33 flaska, 50 centiliters flaska och 750 milliliters flaska också. Till den tänkte jag para upp ett schysst pintglas, Rastal. Hittas givetvis hos Art Glas Vista. Nu glömmer inte att vi ska ha en tävling också idag här. Så tar vi om en liten stund. Den kastar vi dit. Öppnar med så. Den här skönheten. Jag har ju druckit förut men den är alltid fin den här. Den går ju faktiskt under stilen ljuslager på bolaget. Men den är rätt så kopparaktig färg nästan. Rätt så fin för att mycket färg för att ha en ljuslager. Härlig maltsutma, lite brödighet, lite klassiskt den där, men också en lite citrus, den här klassiska pomeransen kanske kommer fram där. Den doftar som det ska göra på en fredag. Vi dyker in, skål på er! Tydlig maltsutma, men också lite knäckighet, lite fruktighet eller blommighet på något sätt. Det passar väldigt bra det här glaset faktiskt. Skitbra. Och stor glas, stor flaska. Fantastiskt. Det kommer en tävling snart. Alldeles efter inlägget. Med chans att vinna biljetter till Uppsala Beer & Whiskey Festival här i slutet på mars. Missa inte det. Hantverksbira kommer givetvis vara på plats. Så har nu en kalas en fredag och var med i tävlingen. Och så njuter vi av Göteborgs nya bryggeri. Ni hittar den dessutom på 200 systembolag tror jag. Minst. Ha det gott.